Välkomna till Raka Rör och idag blir det utan bild och jag inte har någon möjlighet att filma idag men det blir som vanligt nästa vecka. Novell till dagens avsnitt vi ska prata om NATO och innan jag börjar prata om det ämnet som jag tänkt att prata om så ska jag såklart understryka att jag hoppas att Sverige slipper att gå med i NATO eller att vår ansökan inte antas utav Ungern och Turkiet. Det vore bäst för det svenska folket och dess säkerhet och vi får möjligheter att diskutera och debattera NATO-frågan desto mer utan den här hysterin som har varit. Men det där har jag pratat om så många gånger. Vill ni se mig prata om varför vi inte ska vara med i NATO och varför ett nordiskt försvarsförbund är bättre? Och kan vi inte få ett nordiskt försvarsförbund utan NATO, då ska vi rusta upp. Så kolla mina andra olika inslag jag har när jag har pratat om det här. Nåväl, till dagens ämne. Vad händer då om vi går med i NATO? Jo, har det uttryckts en önskan från de nordiska länderna att vi ska ha ett gemensamt militärkommando här uppe i Norden där de nordiska länderna då ska försvara Norden helt enkelt och vår del av Europa. Men det här vill såklart inte NATO utan man vill istället splittra upp de nordiska länderna i olika militärkommandon. Kortfattat vi behöver inte gå in på detaljer, det går att läsa om man vill det. Och Det här finns det flera skäl till men det är alltså en urgammal agenda skulle jag vilja säga där det finns stormakter utanför Norden som på olika sätt vill påverka Norden, slå split mellan de nordiska länderna, separera oss på alla möjliga sätt för de vet att det ett, skulle vara ett militärkommando i Norden, inom NATO. Då skulle ju de nordiska folken ganska snabbt bli varsat. Vi kommer aldrig någonsin behöva hjälp från några andra NATO-länder för att försvara vår del utav Europa. Och det är faktiskt sanningen. Och det här har jag sagt så många gånger. De nordiska länderna tillsammans, förutsatt att vi rustar upp, vilket de nordiska länderna gör nu, skulle utgöra en formidabel motståndare. Även för stormakterna. Skulle vi till exempel hamna i krig med Ryssland så skulle vi med tanke på hur stor Finlands armé är och hur välutvecklad våra respektive nordiska länders arméer är gällande de tekniska egenskaperna, om vi kollar på militärdoktrin och annat så är vi ledande skulle jag vilja säga i världen. Jag då är det inte frågan om hur mycket mark eller terräng de tar utan det är hur mycket terräng vi tar. Och det har jag sagt, pratat om upprepade gånger. Skulle vi rusta upp så skulle vi vara så pass starka att ingen stormakt skulle kunna rå på oss därför att en stormakt kan inte ta hur mycket förluster som helst utan då, ge, då ger man det upp till sist. Eh, det här vill inte de stormakterna som står bakom NATO, framförallt inte USA, vill inte att det här ska bli verklighet därför att det finns ett intresse från såväl USA som stormakter i Europa att Norden förblir splittrat, att vi de nordiska länderna ska känna oss små, fast vi inte är det. Vårt samlade BNP är i paritet med Rysslands BNP och det finns ingen som förnekar att Ryssland är en stormakt. De nordiska länderna, förutsatt att vi rustar upp, kommer som jag säger få en formidabel krigsmakt på fötter. Det är ingen tvekan om att vi skulle kunna göra oss själva till herrar i vårt eget hus. Men det här intresset finns alltså inte. Därför är det så att om vi, går med, eller om vi kommer att gå med i NATO, vilket tyvärr allt pekar på, även om fortfarande Turkiet och Ungern säger nej, så är det väl bara en tidsfråga innan de kommer att svänga om, så är det väldigt viktigt att det första steget ut ur NATO, det blir att de nordiska länderna ges ansvaret att försvara sig själva, sitt eget territorium, sina egna territorium, vårt eget territorium, för jag ser de nordiska länderna som tätt sammanflätade etniskt, kulturellt, historiskt, Därför är det oerhört viktigt att det här blir det första steget. Därför kommer vi till det här första steget. Då kommer det automatiskt komma en debatt, alla möjligheter att om vi kan försvara oss själva, om det görs bedömning att vi inte kommer att behöva någon typ av hjälp utifrån, ja utom möjligen då att man behöver köpa vapen och sånt där av andra länder även under krig. Men förutsatt att vi faktiskt får den möjligheten att, att faktiskt se att det är så här verkligheten ser ut. Då kommer också följdfrågan komma. Vad ska vi med NATO till? Och just av den här anledningen så vill inte stormakterna inom NATO, såväl USA som europeiska stormakter, att det här ska bli en verklighet. Därför de vet att ett mer enat Norden, där jag pratar om ett nordiskt försvarsbund, ett starkare mellanstatligt samarbete, alltså ekonomiskt, politiskt, kulturellt, det skulle innebära eh, en motgång, politiskt, ekonomiskt, militärt, för andra stormakter. Ingen stormakt som på olika sätt har intressen i vår region vill att vi står på egna ben och att vi blir herrar i eget hus, utan de vill hellre att vi ska fortsätta hunsas och att vi ska inbilla oss att vi är små och obetydliga, trots att de nordiska länderna upprepade gånger i historien har påvisat hur starka vi är. Vi skulle kunna bli herrar i vårt eget hus om vi så ville, men då krävs det också att vi tar det steget och det första steget är ett gemensamt militärkommando inom NATO. Och allt annat än att det blir så, det ska också ifrågasättas för att väcka den här debatten. Varför vill inte NATO att det ska vara så? Nåväl, det var allt för mig idag. Tack så mycket och på återseende nästa vecka. Hej då!